Vi har pratat om hur man planerar sin företagsstart, lite grann om företagsformer. Och nu ska vi gå in på ett område som kanske upplevs lite knepigare. Det är det här med moms, skatt och bokföring. Och då hälsar jag dig varmt välkommen tillbaka, Marie. Tack. Du är ju expert på det här. Ja, och det stämmer ju här. Vi får ju väldigt mycket frågor om just skatter, moms och bokföring. Och alltså jag kan ju förstå att det är ju svårt för företagarna att hålla reda på det här. Vilka är de vanligaste frågorna ni får? Ja, alltså oftast så får vi ju frågor om vilka olika skatter jag ska betala och när jag ska betala dem såklart. Men sen får vi också frågor om jag behöver vara registrerad för moms och när jag behöver registrera mig som arbetsgivare. Och även om inte det sen är Skatteverkets område så får vi en hel del frågor om bokföring. Det. Vi ska ta upp många olika områden här i vårt samtal. Men jag tänkte vi börjar med F-skatt. Kan du berätta lite mer om vad F-skatt är för någonting? F-skatt står ju för att du är företagare. Och det är en skatteform för dig som driver företag. Och den ska du ansöka om via verksam.se. Vad innebär skatten? Alltså när du väl har blivit registrerad så innebär det helt enkelt att det är du som företagare som själv betalar in alla skatter och avgifter. Och det är just det som är skillnaden mellan att vara anställd och företagare. Som företagare betalar du in all skatt själv. Precis, då blir det ju annorlunda. För är du anställd, då har du en A-skatt. Och här är det ju då arbetsgivaren som drar av skatt och betalar in arbetsgivaravgifter för dig. Så här behöver du ju inte själv tänka utan du får ju din lön utbetald efter att skatten är avdragen. Så det är ju helt enkelt någon annan som sköter det här. Men hur fungerar det då om jag är anställd och har ett litet företag vid sidan om? Kan jag det? Ja, det kan du. Men om du har både en enskild näringsverksamhet och en anställning, då behöver du ansöka om att få en FA-skatt. Och det är ju då en blandad form av F-skatt och A-skatt. Och här har du ingen betydelse hur du är anställd. Alltså du kan ju ha en heltidsanställning eller kanske en timanställning. Det kan ju till och med vara så att du vet att du ska jobba extra lite då och då. Och då är det F-skatten i företaget och sen när du är anställd, ja då får du lön som vanligt. Just det, så FA-skatt gäller då bara om du är anställd samtidigt som har en enskild näringsverksamhet. Vilken skatteform har aktiebolag då? En aktiebolag, de ska ju ansöka om att få F-skatt. Och det här är ju då en juridisk person som själv då ingår avtal och fakturerar. Och ska du sen som delägare ta ut lön eller kanske en förmån, då ska ju du ha en A-skatt eftersom du är anställd i bolaget. Och då är det bolagets ansvar att redovisa lönen, dra av skatten och betala in arbetsgivaravgifter. Och då blir ju arbetsgivaren eller aktiebolaget som vilken arbetsgivare som helst. Verksam.se till företag från myndigheter.